Du är klar med steg 1. Steg 2 nu. Gör så här. Sätt igång din iPad. Öppna Safari. Sök Äpple Still Life på engelska alltså. Välj 3 äpplen. Du kan om du vill välja annan frukt. Päron, kiwi, banan, granatäpple. Sen är det dags att börja rita av frukten. Du ska försöka att färglägga som på bilden. Du behöver ha följande material. Ett A3 ritpapper som du får av mig. Ett suddgummi, blyertspenna och plastfärgpennor. Börja så här. Du har din iPad framför dig. Du ser bilden framför dig. Du lägger ditt papper bredvid och ska försöka rita av det äpplet. Du kan börja så här. Som hjälp kan du dra streck så här. Du ska försöka rita diametern på äpplena ska vara minst 7 centimeter. 7 centimeter stora i diameter. Du kan göra så här. Du kan dra, om du tar linjalen. Nu gör jag gissar, men om du tar linjalen och drar 1 kvadrat ungefär. Som är 7 centimeter gånger 7 centimeter. Sådär. Sen kan du börja rita av äpplet då. Du kan börja så här. Lite grovt kanske i början. Lite så. Gör ingenting om man ska göra om lite grann hit och dit. Det är bara att sudda sen. När man är nöjd. Så. Lite runt här. Lite böjning här. Så. Jag tittar alltid på skärmen. På originalbilden alltså. Gör ingenting om det är lite grovt här. Jag gör om det här sen. Jag ser till att jag inte trycker så jättehårt med pennan. Bara lätt så här med pennan. Annars syns det när man suddar. Det blir inte snyggt. Sen kan jag göra så här. Om jag inte ritar frihand, då kan jag lägga min linjal här. Jag har höjden här på äpplet. Och här nere, ni ser att det är ganska höjden är ganska bra. Sen kan jag göra så här. Jag lägger linjalen här ungefär där jag har det här. Hållet här säg. Lägger linjalen här och drar ett litet streck här så jag vet att den kommer här. Nu kan jag jobba lite grann med pennan, inte så jättehårt. Bara så här, lite böjt här och lite runt här. Så. Och sen kan jag börja rita det här om jag vill. Lite så. Lite böjning och upp här. Jag gör ingenting om det inte är exakt lika heller. Det viktigaste sen är hur man går och förlägger. Någonting sånt. När jag är klar med det, då kan jag ta färgpennorna. Och jag kan göra så här först. Jag kan sudda lite grann. Om jag vill justera. Göra lite finare. Kan göra det nu. Sudda lite grann så att det syns fortfarande. Ungefär så. Sen kommer jag med min blyertspenna och drar i ett streck så här. Så. Jag kan trycka lite mer nu om jag vill. Att jag känner mig ganska säker. Är jag inte säker då på mig själv, då trycker jag inte så mycket.
Så. Jag kan få pappret att snöra så här lite grann om det är lättare att göra och dra så här. Så. Och sen rättar jag till igen. Och sen gör jag så här. Jag fortsätter med min blyertspenna lite grann. Ni får låna en skuggpenna om ni vill. Och då går jag och skuggar. Lite grann bara, inte så jättemycket. Lite grann, smutsa ner lite grann bara. Jag trycker nästan ingenting på pennan här. Ungefär så. Då kan jag dra med pennan så här. Jag behöver inte nästan ha en skuggpenna. Jag kör med blyertspenna bara. Här kan jag få in de här mönstret då lite grann här på de där sträckorna som syns här lite grann. Så. När jag är klar med det, då tar jag färgpennorna och då kan jag börja. Jag har tagit gul penna, orange, rött och blått faktiskt. Och då kör jag med gul först. Jag kan köra med gul här. För att det är mycket gul här, va? Ser vi. Då kör jag med gul. Mycket gul. Kör bara gul här. Så jag kör lite över här. Grunden på äpplet är gult då. Det är lite lättare att börja med ljusfärg. Jag kör lite mer här. Det gör ingenting om man kommer över. Se till att ni fyller hela med gult då. Så kan jag köra över här. Så där. Jag ser till att inte lämna något vitt område. Täcker ganska mycket. Jag kör över lite grann här. Jag gör ingenting. Jag kan komma lite här. Så. Efter det tar jag kan ha lite mer skuggning här faktiskt. Så. Och sen tar jag min rödpenna och då kommer jag över här. Tar över där det är lite mörkare. Lägger pennan så här. Kan köra så. Jag kan hålla den så också lite grann om jag vill. Då kör jag med rött. Kommer över det gula. Lite grann. Så jag trycker jag lite mindre eftersom det börjar bli lite ljusare. Så. Sen det är så att för att göra skuggning på ett äpple då kan man ta blå över rött lite grann. Det blir lite blå och rött blir lite lila. Då kan jag köra lite blått här sådär. Bör inte trycka så jättehårt. Sen kommer jag igen med det röda om jag vill då. Och jämnar ut det. Antingen tar jag blå eller blyertspenna för skuggningen bara. Sådär. Här kommer jag. Det blir lite mer rött här. Jag trycker inte för mycket här då. Att det är lite ljusare där. Så här kan jag trycka. Det är ganska mörkt här. Ungefär här. Så. Här ska det bli. Ungefär så. Och sen kan jag ta lite mer rött. Då tar jag mer blyertspenna här lite mer.
finger. Så. Här kör jag. Det blir lite mörkare här. Så här kan jag köra med, kan trycka lite mer. Kör lite hårdare här. Lite mer finger här. Så. Vill jag ha ljusare då sådär lite grann då. Jag ska faktiskt ta lite mörkare. Så. Kan jag sudda lite grann. Jag tar lite orange här. Jag kör med lite mer rött faktiskt. Så. Trycker lite mer här. Så. Sen tar jag orange. Jag kan köra med lite orange. Orange och gul, eller röd och gul blir orange. Kör lite orange här. Även här. Orange över det gula. Lite mörkare här, då trycker jag. Så jag försöker få till de där lite, ja, man ser lite ränder här och kan få lite grann. Kör över lite grann lätt med orangea. Så det inte blir bara gult. Ni ser att det är lite vitt här. Då suddar jag lite grann. Kan sudda bort. Så att jag får det här vita. Kan vara svårt att sudda om man har tryckt så jättemycket med det gula. Kan köra lite mer orange här. För att få ljusare här. Lite mörkare här. Då kan jag smutsa ner lite grann bara. Så, till med gul. Jag kan fortsätta här lite grann. Det blir lite mörkare här på kanten. Så. Lite gult här. Kör lite gult på det här. Och kan ta en brun penna också och köra över här sen. Ungefär så. Jag kan ta en, det finns lite rosa man kan ta. Att det är lite rosa här. Köra med lite rosa. Här ska det bli lite mörkare. Då kör jag lite mer med blyertspenna utan att trycka så jättehårt. Här mot kanten däremot kan jag trycka lite mer eftersom det är bra mörkare. Att det man vill ha, det är kontrasten mellan det mörka och ljusa. Då kör jag lite mer här. Jag kan ta med fingret.